Hej hej och välkomna till Euro Truck Simulator 2. Det här är avsnitt nummer 126. Ja, kära tittare. Efter, vad är det nu? Cirka, ja, 6-7 månader så är vi nu tillbaks i Euro Trucks värld. Det har hänt en hel del. Jag fick en uppdatering om att, vad heter det, det har kommit nya städer till Italien, men när jag var inne och kollade här på mappen så fanns det inga. Så läste jag lite noggrannare. Jag är ganska dålig på att läsa. Nej, men jag fäster inte uppmärksamhet vid detaljer vanligtvis. Men så såg jag att det var i ett modpack, eller som, vad heter det, i ett shield pack som det finns mera städer i Italien. Inte i originalspelet. Hur som helst, jag ska fortsätta prata under hela den här långa resan. Wow! Ny! Det där måste jag kolla upp före vi åker. Då ska vi in på om. Vi ska in på lastbilskatalog. Där. Wow. Det här är en ny. Oh. Snyggt. Åh, oh, wow, wow, wow. Nu är jag. Nu snackar vi. Det här är en ny lastbil. Så här ser den ut inuti. Riktigt snyggt. Det här är riktigt snyggt. Det måste jag ju hålla med om. Vi ska ut på en resa i alla fall. Vi ska starta från Kiel. Där vi parkerade lastbilen för cirka ett halvår sedan. Jag har kollat lite ställen som vi inte har besökt på en tid. Och vi har inte varit till Rostock på en tid. Vi kan ju ta den där kan vi ta. Står det? Åh, det står antal växlar. Wow, det är också nytt. Vi tar den där, så får vi provköra den nya Scanian. Nu ska vi se hur Euro Truck fungerar på min nya dator också. Och jag vet, nu finns det säkert någon där ute som sitter och stönar och funderar att va? Varför kör han alltid Euro Truck? Hela tiden! Alltid! Kan han inte köra någonting annat? Jag vet, men jag älskar Euro Truck. Och jag har fått ganska bra visningsstatistik också på det. Därför fortsätter jag med det. Den här ser jättesnygg ut. Nu ska vi se hur den låter. Det var ganska svagt ljud. Kan vi höja någonstans? Vi ska se. Ljud. Då ska vi ha huvudvolym. Så. Nu ska vi se. Lite bättre. Euro Truck fungerar utan större problem. Ska vi titta ut. Snyggt. Riktigt snyggt. Hur låter blinken? Wow. Riktigt fint ljud. Ja, vi är i Kiel, gott folk. Ja, förresten, den här uppdateringen heter uppdatering 1.30 någonting. Vi kan åka den där vägen. Nej. Jag tror att det blev något underligt. Hallå? Nej men. Så, nu. Bra jobbat där. Hur mycket av kartan har vi upptäckt? 49%. Bra. Nu rockar vi. Oj, det har bilen gjort redan. Ska vi... Yes, vi ska ditåt. Jag känner personligen att vi kan höja ännu mera. Motorljudet. Det är huvudvolym. Det är ljudeffekt. Vi kan kanske typ något sånt där. Wow. Det här är livet på en pinne. Och inte för hårt.
Jag har kört lite Eurotruck på min andra profil sen jag slutade spela in till YouTube. Alltså, wow. Det här är livet. Riktigt, riktigt fint motorljud, det måste jag riktigt säga. Ja, men jag slutade köra Eurotruck. Oj, vad jag står snett. Eurotruck slutade jag köra det, vad var det? 9 september. Så det är nästan ett halvår sedan jag. Vad ska du? Åh, oh, wow, husvagn. Det var snyggt. Det där var faktiskt fint också. Också måste vara nytt. Ja, jag slutade köra Eurotruck i september. Så det är ganska länge sedan jag har spelat. Så det här är första gången på cirka ett halvår ändå. Men det verkar ju gå riktigt bra. Än så länge. Jag kan passa på att berätta lite som jag berättade för några veckor sedan. Där då jag återvände till YouTube så berättade jag om att jag har fått höra att det är folk som har frågat efter mig på YouTube. Alltså att de har velat att jag ska komma tillbaks. Och jag fick också höra om en sånt. Alltså, nu ska jag avslöja en hemlighet här. Men folk i min skola, de vet att jag håller på med YouTube. Men de får inget säga egentligen. Så det var en som kom fram till mig så där att så sa han att hörru. Okej, nu kommer det här att låta jättekonstigt, men han sa som på något sätt så han hörru, jag tycker att du är jättebra på YouTube och jag vad heter det? Ja, att jag hoppas att du börjar igen. Och jag som person har ju jättesvårt att ta komplimanger på rätt sätt. För att jag är alltid rädd att det ska vara någon, att man som säger någonting som man inte menar, att det är någon som säger att oj vad du är bra, men att personen egentligen, nu ligger vi i fel fil här, att personen egentligen inte menar det. Vi lägger oss i den här, så behöver vi inte åka av där. Att personen inte menar det, men att för jag har varit med om det några gånger, att personer har sagt åt mig att gett mig komplimanger, men sen så ja, hade det inte egentligen varit en komplimang, utan det har varit, ja, jag tror ni förstår vad jag menar. Lite vart jag vill komma med det där. Men jag kunde ganska snabbt konstatera att den här personen, han menar faktiskt det han säger. Och då värmde det faktiskt mitt hjärta. Om vi tittar lite dit. Oj, det där var fult. Jag ber om ursäkt. Det är första gången jag kör. Sen för ett halvår sedan. Och så pratar jag också samtidigt. Förlåt för det. Men jag kunde ganska snabbt ta reda på att den här personen menar verkligen vad han säger. Så då kunde jag ta komplimangen på rätt sätt. Men till exempel när man får i skriven text och det står att wow, vad du är bra på YouTube eller något sånt där. Grym video. Åh, sparar! Jag såg sparar i hörnet. Det har jag aldrig sett förr. Jag vet inte om det är nytt eller om jag bara aldrig har sett det. Men som om någon skriver på min YouTube-kanal till exempel, oj vad du är bra, så då det är skriven text så har man svårt att veta om personen faktiskt är ärlig och tycker att jag är jättebra, eller om personen skriver det men att det som ska vara ironiskt eller något sånt där. För att man ser ganska mycket lättare på en person om man umgås med personen när personen ger en komplimang. Då ser man ganska snabbt att den här personen menar. För då kan man läsa av kroppsspråket. Och nu tänker ju inte jag sitta här och hålla någon liten lektion i kroppsspråk, för att det har jag inte varit så bra på att tolka tidigare. Det är jag fortfarande inte bra på att tolka. Men ja, jag kände att jag ville dela med mig av det här. Ifall personen som gav mig en komplimang sitter och tittar på den här videon, så tusen tack. Och du vet vem du är, det tror jag säkert. Vi ska av vägen här.
jag har också övat att backa. Då jag, vad heter det? Sen då jag spelade off-cam och off-cam på min andra profil, så övade jag backning. Och jag måste nog säga, jag har blivit mycket bättre på att backa. Men nu är det ju ett tag sen, så det kanske har försvunnit. Gasa på buss. Snälla. Vi har 160 km kvar. Förresten, när ska vi vara framme? Om 7 timmar. Okej, det är lugnt. Byt fil och lägg sig. Så. Alltså nu. Nu börjar allting. Nu ska vi byta fil igen. Det där var... Nej, det ska vi inte alls göra. Men... Bästa vänner. Det här blir inte snyggt, men vad gör man? Nu ska vi klippa gräs. Rickeboy, lär dig titta på kartan innan du svänger någonstans. Okej, pappa. Nej, men ja. Så. Shh, det var ingen som såg. Dock tror jag inte att det där skulle ha funkat i verkligheten. Men det här är ett spel. Jag är lika förskräcklig bilförare i verkligheten. Det är därför jag går till fots eller cyklar överallt. Är det här månne en ny modell av bil? Egentligen tror jag kanske inte det. Jag är jätteglad förresten för den här nya Scania. Det är så roligt med nya lastbilar. Och nya ljud. En annan sak som jag kan passa på att säga så är, jag hoppas verkligen att ni har haft en fin början på den här veckan. Det är ju trots allt tisdag idag, klockan den är efter 3 när ni ser den här videon. Det är alltså förutsatt att ni bor i Finland. Bor ni i Sverige så är klockan över 2 i alla fall. Själv kan jag väl säga att, ja, min vecka har börjat helt okej. Det här är inspelat på en måndag och... Ja, helt okej. Dock så sov jag inte så gott i natt. Jag vaknade ganska tidigt i morse. Jag vaknade faktiskt redan 5:45. Var inte så roligt, ska jag ta dem. Då man är van att få sova till 6:30. Och väckarklockan ringer först då. Men vad gör man? Jo, man försöker somna om i 45 minuter. Alltså så att man ska få sova 45 minuter. När man har försökt somna om i 15 minuter inser man att det inte går. Då går man upp istället. Och tar det... äter frukost och gör sig i ordning för skolan lite lugnare. Alltså så. Man behöver inte stressa, helt enkelt. Och det är ju skönt i sig, förstås. Nähä, fortkörningsböter. Men vad är det här för spel? Polis, polis. Hej på dig, polis. Just det, man måste komma ihåg hur snabbt man kör också. Det är inte så lätt. Aj, aj, nu får jag ont i benet. Aj, oj. Wow, var det där en ny bil eller? Den där vita som... förbi. Den där såg... Var det där någon typ av Mini Cooper? Den där andra vita som åkte förbi den. Ser riktigt, riktigt... Wow, nu ska vi köra ordentligt här.
efter att den här bilen har åkt förbi. Okej, den där andra släpper vi också förbi. Sen åker vi själv. Du, nähä, nu gasade den på. Då jag tänkte jag skulle åka förbi. Då behöver vi inte. Då kan vi åka tillbaka till den här filen. En timme har vi kvar att köra. Och sen så är vi framme i. Alltså mitt minne är ju bra, men det är ju kort. I Rostock ska vi till. Innan, när jag började planera den här videon, vart jag skulle åka, så hade jag som möjlig kandidat också, ska vi ditåt, som möjlig kandidat, puffas inte, möjlig kandidat hade jag också Magdeburg. Men nej, jag kände att vi har inte varit till, vad heter det, Rostock på en tid, så vi åker dit istället. För det kändes bra. Nämligen. Man ska alltid följa sin magkänsla. Sa provsmakaren. Eller något. För att prata lite om framtiden. Jag ska inte riktigt avslöja vad jag har tänkt för spel under våren. För att ni vet hur det är när man lovar någonting. Det är inte alltid man kan hålla det man lovar. Så därför ska jag inte säga nu vad jag har planerat. Jag har lite planer på vilka spel som kan komma upp vilka dagar. Men det är inte riktigt fast spikat, om man säger så, bestämt ännu. Så därför så är jag tyst. Men det kommer att bli lite gott och blandat. Det blir inte bara Euro Truck. Det jag kan avslöja så är det kommer att bli lite Bed Wars. Jag kommer också att testa lite Lucky Islands. Och så kommer det att komma ett Rickeboy testar avsnitt. Endera under våren eller under sommaren någon gång. Ett Rickeboy testar avsnitt. Observera ett till antalet. Ett spel, om man kan kalla det så. Som jag tyckte att var riktigt, riktigt kul. Det går inte egentligen ut på någonting, men det är kul ändå. Oj, Scania. Respekt för Scania. Kanske nu då man har så här bra dator, som man har en i5 7400. Kanske man då kan höja på grafiken lite. Eller går det nog högre? Jag ska testa och se efter den här videon. Det kan hända jag måste stänga av inspelningen för det. Ifall hela datorn kraschar eller exploderar eller vad som helst. Nu går det 50 här, eller det ska gå 50. Så att vi tar inga risker här. Ifall den exploderar kanske det är lika bra jag hämtar min hockeyhjälm. Jag har ingen förresten. Jag hämtar min cykelhjälm då. Och alla möjliga sorters skydd. Man vill ju inte ta några risker utan vara säker. Nu ska vi se. Snygg broms. Oj, det är bra. Så, nu ska vi se. Wow. Just det, vi ska rakt fram. Inte svänga åt något håll ännu. Åh, det där. Det vad heter de? Jag är dålig på bilar. Volkswagen. Ja, du. Någonting. Alltså. Jag kommer inte på vad de heter. Det där var en Volkswagen i alla fall. Ska föreställa. Jag vet inte om de har märken här. Eftersom att det här spelet är väl inte sponsrat egentligen. Eller så gör de bara reklam för att de vill. Jag vet inte. Det funkar riktigt. Men riktigt fint med det där, den där kartan där. Och så riktigt fint i hytten också. Och alltihopa. De har verkligen tänkt på allt, känns det som. När de har gjort den här lastbilen.
troligtvis ser de ganska likadana ut i verkligheten också. Som de gör i... Vad heter det? Virtual reality. Vad... Är det någon som kan tala om för mig vad den där gula lampan som lyser betyder? Är det att jag har skada? Jag har inte sett den förrän nu. Eller så är det jag som är en ouppmärksam chaufför. Det kan det också hända. Jag kan erkänna att jag är ganska ouppmärksam. Åh, ny bil. Hej hej på dig. Polisen. Damerna först, eller herren, eller vad du nu var. Jag ska in hit. Nu ska vi se. Nu blir det så där lagom intressant med backandet. Så. Nu ska vi se. Hoppas att de gamla takterna sitter i. Nej, just det. Mm-hmm. Nej. Oj. Nu ska vi se. Var... Där. Så. Då testar vi en taktik. Alltså, jag ser ju så dåligt genom vindrutan, tänkte jag säga. Jag menade sidofönstret. Nu ska vi se. Så. Och så. Nej, andra hållet. Tokstolle. Så. Andas. Ingen panik. Det här kommer att gå bra. Förlåt att jag sitter tyst, men jag försöker koncentrera mig. Det kom vi på att inte riktigt går så bra alla gånger. Senaste tisdagen, tror jag det var. Då jag spelade Bed Wars. Ja, det måste ha varit tisdagen. Så, någonting. Aha, jag tog det i. Det börjar likna någonting, men den står fortfarande ganska snett. Så, nu! Så, kräng åt rätt håll, herremannen. Vi ska se, så någonting. Nej, jag får den snett. Jag vet att det säkert sitter någon nu där i kommentarerna. Alltså, ingen sitter i kommentarerna, men det sitter någon som tänker skriva någonting. Eller som har skrivit någonting redan. Och vill tracka ner på min backning. Nu ska jag be att få tala om för den personen att jag backar hur jag vill. Det här är min YouTube-kanal. Passar det sig inte hur jag backar, så stick härifrån. Nej, men... Ja, ungefär så. Jag är inte så bra på att backa, men... Vad gör väl det? Ty, jag ska inte bli lastbilschaufför. Och en sak till. Skam den som ger sig. Åh, det där var snett. Nu så. Nu snackar vi.
bra kört. Vi fick inte utmärkt eftersom vi kolliderade. Men de tog bara bort 1,8% i skada. Det är ju bra. 236 km har vi kört. Det tog 4 timmar och 1 minut. 117,5 liter har vi förbrukat i bränsleväg. 4310 euro tjänade vi in och 248 XP. Hur går det för våra förare? Mariam kör lyxstadskepar från Mannheim till bergen. Bob kör jordnötssmör från Dresden till Mannheim. Och William kör salt och kryddor till från Mannheim till Stuttgart. Sofie kör tompallar från Frankfurt am Main till Mannheim. Vi ska se vad vi ska ta oss för nästa gång i Eurotruck. Vi är i Rostock. Vi vill fortsätta vår färd till Sassesin eller Poznan. Finns det någonting ditåt? Det gör det ju inte. Wroclaw, Dresden, Dortmund känner vi inte för, kanske. Hamburg, det var ditåt. Vi ser vad vi hittar. Nu känns det mitt i allt som att ljudet blev ganska så högt här, så vi tar och sänker så vi kan prata, för det är kul. Med de välvalda orden så får jag tacka så mycket för att ni har tittat. Ni får jättegärna lämna en kommentar, gilla, dela och prenumerera, så kommer vi att ses igen i en helt annan video på fredag. Klockan 14.00 i Sverige och 15.00 i Finland. Tack så mycket för idag. Hej då!